Idag är den spännande dagen, Erik. Vi ska se om Erik kan flyga helikopter efter helikoptern. Ja. Vad tror du, Filip? Ja. Kan Erik flyga helikopter bakom helikoptern? Vad sa du om Erik kan? Ja, flyga helikopter bakom helikoptern. Flyga bakom helikoptern? Med sin egna lilla? Ja. Ja, kanske det. För er som inte såg vloggen igår så fick vi en uppdragsförfrågan om idag att filma helikopterskidåkning. Och såklart ville vi vara på, men det fanns ett undantag. Det var bara en person som fick följa med i helikoptern. Och såklart så körde vi stensaxpåse om den platsen och jag förlorade. Att stensaxpåse ska avgöra en sån stor grej. Så just nu är jag på väg för att åka till min plats på marken och ska på väg till helikoptern. Okej, bakom mig har vi piloter, gäster och åreguiderna. Och så, nu ska vi lyfta. Och allt tack vare att jag vann stensaxpåse igår. Den absolut viktigaste kanske i mitt liv. Ja, nu måste jag vara med på säkerhetsinstruktionerna. Ja. Det går iväg. Det ser lite cool jag ser ut. Det är så coolt. Ah! Nu dog mobilen, den får inte dö. Pressen är stor på mig nu. Lägger ut en Snapchat också. Ska filma heliskin. Snapchat står uppe. Tillbaka till drönaren. Hur formaterar man kortet? Man kanske gör det här. Nej, fuck, nu dog mobilen. Helvete också. Alltså, vi måste köpa en Samsung. För så här kan vi inte hålla på att den dör. Det är bra om det händer så att jag inte är redo när de ska köra. Ja, det ser bra ut. Jag är så nervös. Hur mycket batteri har den? 88%. Ja, den funkar. Den funkar. Nu är det bara mobilen. Det är den som man ställer fokus på. Så det är lite jobbigt att den dör konstant. Kolla först om mobilen verkligen laddar så den inte... Det här var jobbigt om den inte laddar. Den laddar inte, så det var bra att jag gick in och kolla. Nu verkar det som att de ska upp här. Var varsam. Anthony, it's gonna be fun. Yeah. Albin. Super sweet. Finally. Super sweet. Finally, you're waiting for this a long time. Yeah. Awesome. Hej då! Detsamma! Ja. Shit, vad trevliga de var. För det där var svårt. När det var så fort iväg. Jag är så avundsjuk. Helikoptern flyger där vid solen som ligger på kanten av berget. Kolla, nu ska de landa där uppe. Vad var det där, Albin? Ja, det här ser jävligt fett ut alltså. Vad är det för filmar? Thank you, Arigiden. Like this, you say? What? Thank you, Arigiden. Är inte det här leva livet så vet jag inte vad. Satan! Vad fint det är. Det är ju, jag tror inte våra gäster fattar vilken tur de har med väder. För det är inte varje dag det är vindstilla på Storsnasen. Och den här snön och det här vädret, det är ju bara så här. Äntligen! Ja! Fan vad grymt! Kul att du
vara med och jag tror att det här blir en awesome film som vi får se idag. Fortsätt följa de här grabbarna, de är grymma. Jag sitter här inne vid styrdrönaren för mobilen dör ju hela tiden när jag går ut. Så drönaren är där nu. Startar den. Nu lyfter vi. Så här låter det flyga drönare. Såklart, 1% på telefonen. Det är helt galet. Åh jävlar vad coolt det är här. Okej. Oj, jag nuddade nästan. Nej, det var nära, men jag nuddade inte. Boom, that's a shot. Åh jädrar, jag filmar här. Här vill jag spela in bilreklam. Fatta om bilen kommer här. Jag har inte hört något från Oskar, så jag ska bara testa en slir. Woohoo! Jag tar en slir här också tycker jag. Så från basen går det bra, men ska du ut på fjället och stanna casting länge? Så där då, det där gick väl hur bra som helst. Det gick fan sjukt bra. Det var kul. Så var det färdigflyget för idag. Ska vi sätta oss i de här små minikooperserna eller så ska jag ringa Erik och kolla om han är hemma i Åre eller om han är på väg hit. Bra kaffe! Bra någon kaffe eller? Jag dricker inte kaffe. Nej just det, ni dricker inte kaffe. Men det var jävligt gott nu. Ja. Ska vi gå tillbaka till Åreguiderna och kolla på lite filmer och ha det lite härligt. Yes. Här kommer han. Hej! Hej. Berätta vad du har gjort idag. Ja, jag har filmat. Ja. Men vad fick Oskar göra? Ja, vi fick helikopter. Ja. Hur kommer det sig att inte du fick det då? Det var stensaxpåsen. Ja, ah, det var stensaxpåsen. Jag tror att vi var lite för långt upp för dig va? Såg du oss? Ja, jag såg dig när du landade på topparna. Nu ska vi hem till Stockholm. Fast först måste vi packa. Sådär. Då åker vi från Åre. Klockan är 5:50, så vi kommer fram klockan 2. Det är spännande. Vad livet bara flyter fort. Jag tänkte det mycket. Tänk om man... Det skulle ändå vara liksom en så här superkraft jag skulle vilja ha. Inte behöva sova. Förstår du? Du kan liksom hålla på hela tiden. Ja, men nu har vi åkt fel va? Eller? Nej. Eller vänta. Så vi åker förbi? Ja, vi har ju åkt fel. Ah! Satan! Nu kommer vi till söder. Ibland är plötsligt hamnar vi rätt och vi förstår inte hur. Här har vi hamnat förut då. Ja. Var är vi nu? Vi bor väl där bort. På andra sidan tågspåret. Ja. Det här kanske är den rätta vägen. Vänta. Det kan jag inte se. Vi ska ju vänster. Nej, vi ska ju dit. Ja. Ja, men hur ska jag åka dit? Över den här trottoargrejen. Åh, jädrar! Upp! Vi har ju skidor med oss. Så jag har ju tagit bort den. Ja, där. Nu! Det var ju, vi åkte inte alls fel. Alltså vi har ju nu är refererande. Nu är jag tror ju att jag vet exakt vad jag är. Jo, men jag vet ju vad vi är. Okej, för er som inte vet så är vi just nu vid min egna teater. Jag har döpt den till Oscarsteatern. Jo, här är den. Här är min teater. Oscars. Oscar. Det står ju Oscar där, ser du? Där. Och just nu i centrala Stockholm. T-centralen ligger bara några hundra meter ditåt. Och jag bor några hundra meter ditåt. Right. Hej då. Hej då.